plugg efter plugget online. I den här filmen, som man skulle kunna säga del två i filmerna om potenser, tänkte jag skulle kika lite grann på hur man beräknar olika uttryck med potenser. Här har gjort två exempel. En där vi ska addera två potensuttryck och en där vi ska multiplicera två potensuttryck. Och det gäller att man kommer ihåg, vad betyder de här potenserna då? Här står det som sagt 3 på 1 till 3 plus 2 på 1 till 3. 3 på 1 till 3, om ni kommer ihåg från första filmen, så betyder ju det att vi ska ta trean gånger sig själv tre gånger angivande lilla exponenten. Va? I det här fallet, så 2 på 1 till 3, så betyder det att jag ska ta den här tvåan gånger sig själv tre gånger. Va? Den där lilla trean där anger det. Men nu har vi helt plötsligt fått en uppgift med blandade räknesätt, alltså flera räknesätt. Både gånger och plus. Och då finns det med prioriteringsreglerna att man måste prioritera multiplikation och division först innan jag tar addition och subtraktion. Så i det här fallet så står det nu alltså 3 gånger 3 gånger 3 plus 2 gånger 2 gånger 2. Då jag räknar ut det för sig och det för sig innan jag lägger ihop dem. 3 gånger 3, det är 9 va? 9 gånger 3 är 27. Så alltså kan jag skriva 27 och så kommer ett plustecken. 2 gånger 2 är 4. 4 gånger 2 är 8. Nu kan jag addera det här va? Jag börjar om härifrån. 27 plus 8 blir 35 va? Då har jag fått beräknat vad blir de här två potensuttrycken om jag adderar dem. Jo, det blir 35. I det här fallet så... Ja, ser ju nästan lika ut, fast här har vi en multiplikation emellan. Här måste jag kolla. 2 på 1 är 3. Det betyder ju 2 gånger 2 gånger 2. Och den biten, 5 på 1 är 2, ska ta femman gånger sig själv två gånger. Va? Och så var det ett gångertecken däremellan så också, eftersom det där stod där. Nu när jag räknar ut det här, så här kan jag faktiskt köra på hela vägen om jag vill. Jag kan ju ta den då bit för bit så här va. 2 gånger 2, 4. 4 gånger 2 är 8 gånger, det är multiplicerat. 5 gånger 5 är 25 va. 8 gånger 25, 4 gånger 25 är 100, 8 gånger 25 borde då vara 200. Så, piece of cake. Tack så mycket.